Jag heter Jassaman och har flytt från Afghanistan. Jag heter Hussein och jag har flytt från Sudan. Jag heter Mohammed Amir och jag har flytt från Syrien. Vad fick dig att fly till Sverige? Och nu vill så kan jag börja. Okej. Ja. Jag har flyttat från Syrien för att då det var krig. Så mina föräldrar tänkte liksom få oss en bättre framtid. Då tänkte vi i Sverige. Det är mycket bra utbildning, levnadsvillkor. Så det var krig, helt enkelt. Jag var 7 år ungefär när jag flydde till Sverige. Jag var väldigt ung så jag minns inte lika mycket som mina föräldrar. Men från det jag har listat ut är att någon var efter vårt liv och ville skada vår familj. Så de valde att vi flyr hellre än att jag och mina syskon ska hamna i fara. Men om vi frågar dem nu idag och varför vi har flytt till Sverige så kommer de säga att det är för bättre framtid. För i Afghanistan var det så att det spelar ingen roll vem du var. Som flicka fick du inte göra mycket. Även grundskola var väldigt stort problem för många flickor. Jag har flyttat från Sudan när jag var typ 13 år. Jag har flyttat till Sverige på grund av kriget som händer i Sudan. Det var inte krig, det var typ som folkmord. Jag var i den stad som hade folkmord. Jag minns att min barndomsvän mordade framför mig. Och det var jobbigt. Det var jättejobbigt. Jag kan inte även se det. Jag kan inte förklara det. Men en sekund. Det är lugnt. En sekund. Får jag gå ut? Ja. Ja. Vi kan ta en paus. Ja. Jag har riktigt en paus. Hussein valde att lämna inspelningen för att det blev för jobbigt att prata om sin flykt. Kanske jobbigt för honom. Ja, jag vet. Jag förstår. Hemskt. Är de alla på sin plats? Eller? Yes. Alla på sin plats. Okej. Av vad jag minns, jag var jätteliten då. Jag var cirka 3-4 år när jag först flyttade till Libanon. Och det var på grund av bara vanlig semester med familjen liksom. För i Syrien hade vi liksom lite bra. Vi hade liksom hus med tomt, vi hade liksom får. Så jag har faktiskt goda minne sen dess. Men sen flyttade vi till Libanon och då hände det kriget som gjorde att vi var tvungna att stanna lite i Libanon. Så vi lämnade allt i Syrien och stannade i Libanon en stund. Jag minns inte hur länge, men kan säga typ 3-4 år. Och sen efter att kriget började lite större och större så tänkte mina föräldrar att flytta till Europa, specifikt till Sverige. Så anledningen var helt enkelt kriget. Okej, nästa fråga. Hur flydde du? Som sagt, som jag har sagt innan, men jag minns inte så mycket. Men det var jättemånga steg. Det var jättemånga steg. Vi var tvungna att från Irans border, gränser, vi var tvungna att gömma oss för att köra ut oss. För vid gränsen av Iran så var det många gäng som stannade bilarna och rånade dem, helt enkelt. Så vi försökte gömma oss för dem så att vi inte blir av med vårt liv och våra saker. Sen minns jag att vi gick över ett hav. Vi hade de här gummibåtarna. Väldigt dåligt minne. För vår grej var att du skulle betala till mannen som ägde de här gummibåtarna för att du ska få båten. Och många andra som inte hade pengarna för att betala mannen för båten
stannade där och väntade tills att någon hade köpt båten och tvingade sig på. Så de tvingade sig i båten? Ja, Oj. det var helt kaos. Alltså, männen bråkade faktiskt. Alltså, jag minns en av männen som hade lagt in pengar med mina föräldrar för att köpa den här båten. Tog upp en jättestor sten och slog några män som försökte komma in i båten, för de var väldigt våldsamma. De drog barn och kvinnorna ner i vattnet för att försöka gå in själv. För de hade inte styrkan att göra samma sak mot männen. Så det var hemskt. Och det här bråket fick att båten var för 20 personer. Nästan 35-40 människor var på den. Och de flesta hade kommit upp med tvång. Och båten gick sönder halvväg. Och vatten började komma in där. Jag känner den här känslan fortfarande. Det här saltvattnet i ansiktet, i munnen. Alltså, jag är livsrädd för hav. För vatten och hav. För efter den dagen. För jag nästan drunknade i vattnet. För man var tvungen att slänga ut all vatten från själva båten så att man kan köra vidare. Så alla fick hjälpa till. Ingen hade tid att ta hand om någon annan. Det var alla alla för sig själva. Det var hemskt. Men hur var ditt story? Alltså, tanken om det här gummibåten, så har jag upplevt samma sak. Men inte exakt samma. Men vi tog också gummibåt från Turkiet till Grekland. Ja. Och jag minns då att det var samma sak, att det var överlastad. Men då var det inte att man köpte båten, utan att man bara betalade för att åka. Jag minns att det var jättetajt liksom. Man hade en plats liksom. Man får sitta, man får inte röra på sig. Vår resa var alltså under natten. Så då fick ingen liksom ha något ljus på. Alltså jag var ganska liten, men jag minns det ändå. Och det kanske inte var så hemskt som du pratade om. Ja. Men ändå så var det liksom... Det var alltså en blandning av känslor. Det var spännande, jag ville veta vad som kommer. Det var rädsla från... ingen aning vad som kan komma från havet liksom. Men i alla fall så... vi blev framme där. Jag minns när vi gick ner så all vår grej blev blöta. Och tunga, så vi var tvungna att slänga jättemycket. Vi åkte allt du kan tänka dig för transport. Allt du kan tänka dig har vi gjort. Och jag minns att resan var ungefär 15 dagar. Och det var 15 länder plus. Nej, men på vägen hit så träffade jag på jättemånga människor. Och både bra och dåliga. Till exempel efter båten, när vi var framme i Grekland. Det var under dagen vi åkte båten. Så när vi kom framme så var det ett stort lastbil vid vägen. Där folk hade donerat kläder. Och de hade kommit med de här kläderna. Vanliga människor hade kommit med kläderna som de hade samlat ihop. Och delade ut det till barn och alla som kom dit. För att alla var blöta. Det var kallt. Det var... Ja, så de hjälpte oss väldigt mycket. Men också med mat. Det var så att man fick mat. Man fick vatten. Man fick allt man behövde. För vi stannade i Grekland en dag. Efter båten, när vi kom över, så fanns det ett ställe man kunde stanna. För vi väntade på vår andra del av grupp. För vi var tvungna att bli indelade i 2 grupper. Men vi gick vid fot ofta. Jag minns en gång vi gick vid fot. Vi fick inte prata. Polis kunde höra. Och ja, det var väldigt hemskt. För när vi gick över gatan. Över det var det vatten. Men man kunde inte se vattnet för det var så mycket gräs. Och min mamma var gravid då. Och hon bärde min syster. Min yngre syster.
Det var jättemånga folk som skulle gå samtidigt. Så hon blev puttad in i vattnet. Och min pappa fick bara handen i vattnet och dra upp henne. För hon kunde inte heller simma. Och det var så här väldigt så här läskigt. Hur reagerade du när du kom till Sverige? Alltså det bästa jag har varit med om när jag kom till Sverige i början liksom, det var snön. Jag kom till när vi kom in till Sverige så flyttade vi till någon camp liksom i början. Och det var i Dalarna, i Smedjebacken. Ja. Och där är snön liksom när det snör så är det väldigt högt. Och det var första gången jag såg snön. Så den dagen minns jag var jag bara ute och lekte med snön. Så den känslan har jag tills nu. Jättefin känsla faktiskt. Hur var det för dig? När vi kom till Sverige så var vi först i en camp. Men sen flyttade vi till ett hotell. Som var som en camp, men finare camp. Det var jättekul faktiskt. Jag var ung. Det var nära Stockholm. Snön som du pratade om. Alltså, det snöade så mycket. Och det var, vi båda kommer från länder där det snör typ knappast. Exakt. Så typ första gången det här snön man känner, man var wow. För oss var det så att vi hade ett sjö. En väldigt stor sjö. Som var fruset. Så under vintern som vi var i hotellen gick vi över den och typ vi åkte skridskor på den med vår vanliga skor. Men lite seriösare sida var det så att jag kände mig ensam. Väldigt ensam i Sverige i början. Det är inte bara typ att flytta till ett nytt land så att det är ett nytt språk, nej. För mig var det, förutom språk så var det kultur, tankesätt, människor, religion till och med. För ärligt talat, jag hade inte hört talas om kristna. För jag var från ung då. Men så islam var allt för mig när jag kom först. För jag visste inte något annat. Men sen här, när jag kom här så träffade jag typ, så såg jag att tjejerna gick utan sjal. Vilket chockade mig. För det var inte något jag var van vid. Så det tog jättelång tid att vänja sig vid det här. Sen speciellt var det så att killar. Grejen var att i Afghanistan så är det så att skolor är tidbaserad. På morgonen det är tjejer, sen på kvällen, på eftermiddagen så är det killarna. Så man delade aldrig klassrum eller skola med killarna. Men sen här var det så att alla var i samma klassrum. Och även om jag har inte gått i skola typ utanför Sverige så var det fortfarande så att man inte hade det här direkta kontakten med motsatta könet förutom sina kusiner, självklart. Så det var väldigt chockande att man fritt typ bara vad som helst. Alltså, jag vill ställa en fråga till dig. Ja. Du sa att det är väldigt annorlunda gällande religion, kultur och språk typ. Men jag tänker mig, du var jätteung när du flyttade. Liksom, om vi snackar typ kultur, vad såg du skillnad där? Alkohol. Alltså, alkohol och griskött. Det var de två som chockade mig jättemycket. För jag visste inte ens man serverade griskött. För hela mitt liv hade jag blivit så här att men gris är dåligt för barn. Man ska inte äta gris. Och sen jag kom hit och matsalen serverade griskött. För det var typ nära jul och man hade julbord och det var alltid typ skinka, det var sådana saker. Så det var så vanligt för dem. Det var som att något bra. Typ normalt liksom. Ja, väldigt normalt och väldigt så jag blev chockad. Jag bara, men ni äter det här? Men jag förstår dig. För jag som muslim och så äter inte gris eller dricker alkohol, så vi kan säga det är typ samma känsla vi har. Har du råkat äta griskött någon gång? Nej, aldrig. Jag har det. Alltså jag skäms att säga det. Men typ, det var i Stockholm. Man kan se på mig att jag är muslim. Jag har sjalen på mig och allting. Och jag går in i det här kaféet. Jag beställer sallad.
Caesarsallad. Caesarsallad har inte skinka, bacon på sig oftast. Så jag frågade personalen bara, men det här smakar lite konstigt. Vad har ni i salladen? Ja, men vi har det här. Bacon bits. I'm like, jag var chockad. Jag var, va? Jag var, tänkte inte någon av er säga eller skriva någonstans att det finns bacon i vår sallad? De bara, ja men det är inte stor grej. Jag har betalat för en sallad jag inte kan äta nu. Tack så mycket, tänkte jag. Och så fick jag bara gå upp och lämna. Det var inte värt det. Okej, hur var det att skaffa vänner? Jag var mobbad. Oj. Jag var extremt mobbad. Alltså, jag kan inte ens... Inga vänner. Jag började skolan här i Göteborg. Jag gick i 3:an. Jag blev mobbad av alla tjejer i min klass. Och sen började killarna att blanda sig i också. För de ville vara med de här lite populära tjejerna. Så utfrös från hela klassen. Mitt enda stöd i hela skolan var mina lärare. Specifikt så här, shout out till Magnus. Alltså han var jättebra lärare för mig. Han, typ på raster, han lärde mig svenska. Alltså vi satt inne och pratade med varandra på svenska. Och jag kunde inte prata så bra. Alltså, för det hade blivit runt 6-7 månader sedan jag hade kommit in i det svenska systemet. Och började lära mig språket. Så jag kunde prata lite men inte så bra. Och det var väldigt dålig tid för mig. Det var bra att ha en stöd i skolan. Som var min lärare. Jag tänker på honom fortfarande nu. Om det var inte tack vare honom så skulle jag inte vara vem jag är nu. Han lärde mig verkligen allt jag behövde veta om det svenska systemet. Men de här tjejerna, hemska människor. Alltså, men, det är lite så här. Typ, till exempel, de blötte ner min stol. Och sen skulle jag sätta mig. Och så skulle de skratta åt mig. Och börja typ skrika att jag har kissat på mig. För att I'm like, väx upp. Du går i 3:an. Du är typ 9-10 år. Sådana skämt har blivit lite... Det är inte för dig. Och det värsta var att det var någon som var också afghan. Hon var ledaren. Så det var väldigt så här hemskt. För att i Afghanistan så har vi det här bröder- och systerskapet. Mellan... Du kan inte, alltså jag kan se bara en afghan tjej på gatan. Det där är min syster. Spelar ingen roll. Jag förstår. Blod spelar ingen roll. Så det där var typ min syster. Så att någon skulle göra så, det var väldigt hemskt. Jag blev också slagen väldigt mycket. Oj. En tjej. Hon började typ kalla mig namn. Okej? Och jag brydde mig inte. För man vänjer sig efter ett tag. Men sen började hon prata om min familj. Och jag blev väldigt arg. Så vi började slåss. Och hon kvävde mig. För jag var väldigt smalare än henne. Så det var väldigt så här, dålig minne. Men samtidigt så var det bra. För det var då jag lärde mig att stå upp för mig själv. Väldigt mycket. I min klass så var jag den enda som hade sjal på sig. Tjejer kallade mig för saker. Idiot. Hora. Alltså jag förstod inte halva orden de kallade mig. Killarna var lite mer aggressivare. De drog mitt sjal hela tiden. Vilket var hemskt för man kände sig trakasserad. För alltså typ sjal är inte bara ett symbol av ens, typ för mig sjal är inte att bara men jag är muslim och måste ha på mig det. Nej. Sjal är ens persons identitet. Det är min identitet. Och om någon så håller på att dra den hela tiden. Jag känner mig väldigt kränkt. Och jag blev väldigt hånad för att jag var just muslim. Men jag tänker, har du gjort något för att stoppa det här? Har du pratat med någon lärare typ, eller familjen eller något? Alltså jag minns att en gång så pratade jag med min lärare. Jag var väldigt ledsen. Jag grät. Jag höll på att gråta. Jag pratade med henne. Och den här läraren sa till mig, men om jag säger något till dem så kommer det bli värre för dig. Så jag hellre inte lägger mig in. Oj då. Ja, det var då jag började tappa lite förlitelse för vuxna.
För vilken vuxen säger så till en barn som håller på att gråta? 9 år. Det var Det är hemskt. hemskt. Liksom. Alltså, jag kan säga sådär, det är jättemycket som vi delar. För jag var också lite mobbad liksom den här perioden. Ja. Men jag kan säga att första perioden var jag liksom i en förberedelseklass. Och då var det bara liksom folk som mig, invandrare liksom, som var där. Så vi kunde samma språk, vilket gjorde att vi är det enda som kunde det här språket, så vi blev liksom vänner snabbt. Men så fort typ efter några veckor när jag kunde liksom klara mig själv, så gick jag till en klass med alla andra svenskar. Och jag minns också att det var olika ställen där jag var också mobbad i. Men som du sa också, det är någonting som jag lärde mig att stå för mig själv. Jag minns faktiskt en sak det min lärare gjorde efter att jag har blivit mobbad lite länge. Alltså grejen är, man blir mobbad och sen kan man inte förklara situationen för man har inte liksom språket. Ja, kunskapen. Så ja, det känns att språket är ett vapen liksom. Har man språk så kan man klara ut sig på alltså jättemycket situationer. I alla fall, det var ändå där läraren filmade där de där killarna som mobbade mig. Där de kastade snö på mig, jagade mig. Och han gick ut med sin telefon och filmade hela. Och sen visade han till lärare som är bevis på vad de har gjort. För det var många lärare som inte trodde på mig. För det var så stor grupp som var liksom mobbade mig. Och då var jag själv, inte kunde språket, inte kunde förklara mig. Så, men den läraren trodde på mig. Därför så höll han ett öga på mig. Och sen när killarna jagade mig, filmade han och visade. Och efter det liksom tror jag att de fick polisanmälan. Eller typ snack med deras föräldrar. Och då var det mycket bättre. Så det är något jag minns då. Men jag kan säga att jag hade ändå vänner. Så okej, jag var mobbad på en sida, men ändå hade jag vänner liksom. Som jag kunde hänga med i skolan, efter skolan, överallt. Så, ja. När man är ung så är man väldigt elak på något sätt. Så här. Man är inte lika öppet till andra människor och nya sätt, tycker jag. Så det kan bero på det. Men samtidigt så ska man inte mobba folk eller andra. Absolut. Det spelar ingen roll varför eller vad de har gjort. Känner du dig svensk? Det där var en bra fråga. Du får ta det först. Wow, okej. Svensk. Jag kan inte säga ja eller nej, enkelt. För jag har bott i Sverige sedan jag var ung. Och jag älskar Sverige. Bra land. Alltså, jag gillar systemet. Alltså jag gillar det här landet. Men det finns ju fortfarande nackdelar. Så jag känner mig svensk oftast, men inte alltid. För jag kommer fortfarande från en annan bakgrund. Med andra tankesätt där. Så jag kan inte säga 100% om jag är svensk. Alltså, till exempel, samboskap skulle aldrig funka med mig. Pojkvän, aldrig, nej. För jag är uppvuxen med en annan idé. Man kommer till ett nytt samhälle. Man kan inte stanna med samma ideologi som förr. Man måste vara lite öppen till andra idéer. Vilket jag själv jobbar på. För att vara lite mer öppen till andra idéer som inte passar mitt. Och det där kan ha med att jag inte känner mig 100% svensk. Men jag har fortfarande också träffat på lite rasism. Både i skolan och utanför skolan. Som också känns lite ovälkommande. Du då, känner du dig svensk? Alltså, jag kan säga sådär. Jag faktiskt inte som dig. Jag känner inte mig helt svensk. Men inte helt liksom... Bort från det? Ja, jag tänker, alltså jag har uppvuxit här i Sverige. Jag är väldigt tacksam för det. Det största delen liksom av mitt liv. Men ändå, jag tror aldrig att jag kommer se ut som helt svensk. Men jag tänker, jag har ju svensk pass. Jag är ju svensk typ medborgare.
Alltså, eftersom i Sverige är det liksom helt fritt. Du får välja din religion, hur du vill leva liksom. Så har jag kunnat behålla mig till den personen jag vill ha. Samtidigt liksom bli accepterad av det svenska samhället. Så jag kan tänka mig, jag har inte behövt liksom ändra på mig själv för att passa in i svenska samhället. Jag behållde min identitet, tankarna jag har, men ändå liksom följde jag det svenska systemet typ. Ja. Nej, men där har du tur. Alltså, jag personligen har ju blivit väldigt påtryckad av mitt sjal. Jag ska vara ärlig, jag hatade min sjal för ett tag när jag först kom till Sverige. Jag var väldigt emot det först. För jag gillade inte att vara olika andra. Annorlunda, typ. Annorlunda, ja. För det kändes som att jag la all problem på mitt sjal. För när jag blev mobbad så tänkte jag bara, det är inte mitt fel. Det är bara för att jag har sjal på mig. Jag ser olika andra. Det är därför de är på mig så. Men nu när jag har vuxit upp lite och jag tänker efter, jag bara, kanske det var inte jag som var problemet i den här situationen. Gud, spännande. Sista frågan. Hur mår du idag och vad har du för framtidsdrömmar? Okej. En väldigt öppen fråga. Ja. Alltså, nu är jag väldigt stolt till den liksom positionen jag är i. Jag har lärt mig språket samt mitt eget modersmål liksom. Jag minns, det var i 3 år i mellanstadiet där jag gick varje lördag och söndag till en lokal där jag studerade arabiska. Så jag har lärt mig liksom prata, skriva, läsa allt här från början. Så du kan tänka dig 3 år utan någon helgdag. Så jag har jobbat på mig jättemycket. Och speciellt att jag har fått jättemycket hjälp från mina föräldrar. Och nu pluggar jag sista år i gymnasiet. Och hoppas jag att bli byggingenjör. Så det är en dröm. Jag läser sista året i gymnasiet också. Men dröm. Alltså jag vill gå ingenjörlinjen också. Men samtidigt så älskar jag juridik. Men jag hoppas en sak jag kommer alltid typ att ha som mitt mål, alltså, som aldrig kommer ändra, är att starta upp ett eget företag. Det älskar jag alltså. För entreprenörskap tycker jag är väldigt coolt. Alltså, men jag håller med dig alltså, för den delen också. För den har mycket pengar i sig, men samtidigt så har du typ du är din egen person. Du bestämmer, du har ingen över dig. Det tycker jag är kul. Nu ska vi svara på era frågor. Hur har din flykt påverkat dig? Har du sökt hjälp? Jag kan tänka mig sådär, hur har det påverkat mig? Jag kan säga att det gjorde att jag fick ta ansvar redan när jag var liten. Vilket liksom gjorde att jag kanske mer... Växte upp för fort? Vi kan säga det. Men sökt hjälp så nej, inte. Samma här. Alltså, jag är fortfarande rädd för vatten. Speciellt hav. Men jag var också tvungen nästan att växa upp snabbt. För om man ser där, typ, om man kommer den vägen vi kom, alltså den sättet vi levde och kom över gränserna och sånt för att komma till Sverige, det skadar vuxna människors psykiska hälsa. Så för oss barn, som vi kom hit när vi var barn och såg det här som barn, det är självklart att det kommer påverka oss väldigt mycket. Men vi får ta nästa fråga, om det är okej. Hur tycker du att det pratas om flyktingar i media och generellt? Svenskar som inte har träffat på flyktingar, de kan ta upp illa, alltså ha fel bild om flyktingar. För jag skulle också börja tro om hela tiden nyheter det står skjutning, flykting, droger, flyttning. Och då skulle man tänka, men all samhällsproblem kommer från flyktingar. Och jag personligen som flykting som försöker göra gott för mig och vara något positivt i det här samhället, känner mig väldigt nedkränkt på ett sätt. Visa upp det goda sidan av oss. Men vad tycker du? Alltså,
vad jag har hört så tror jag att man vänder sig mer till den negativa delen och visar upp det negativa. Men för mig liksom tänker jag, gör rätt, bry dig inte om andra. För jag tror det finns många som tänker så där, om de snackar dåligt om mig så blir jag dåligt ändå. Så jag inte får skit för något jag inte har gjort. Men jag tänker mest om, gör det bästa du kan göra. Försök hålla dig borta från problem och Gängkriminalitet. Och fokusera mer på ditt liv liksom. Så borde det gå. Okej. Vad packade man? Vad packade man? Oj. Alltså jag minns, vi sålde allt vi hade. Och det enda vi hade lite kläder, mat, dryck. Jag tror det var det bara. Pengar. Och pengar såklart. Alltså pengar. Pengar, mobil, kläder. Alltså vi hade på oss 2 lager kläder. Sen allt annat som var packat i väskan var typ lite jacka och sånt. För vi visste att vi kom under vinter. Så vi visste att det skulle bli lite kallare på vägen. Sen tror jag man fick slänga jättemycket innan man åkte på gummibåten. Exakt. Man blev av med så mycket. Det enda man hade det var pengarna i fickan och det kläder man hade, inget mer. Ja, och vi blev rånat flera gånger på vägen hit så vi blev av med mycket. Men inte pengarna. Pengarna gömde vi. Alltså, man behövde ju pengarna för att komma över gränserna och sånt. Så vi gömde pengarna på oss själva. Samtidigt med också mobilerna. För man vill fortfarande kunna ha kontakt med utevärlden. Så att inget dåligt händer. Vi vill lik. Ja, alltså vi är väldigt lika. Jag har kommit på det. Ja. Men det var jättefint att höra din berättelse. Samma sak här. Och saker du har varit med om. Så jag tackar för dig. Alltså, vi är väldigt likt. Så det är skrämmande lite. Hur lik vi har nästan... Hur lik vårt liv har varit. Men jag tackar dig för att du delade med dig din historia. För jag vet att det inte är väldigt lätt för många att prata om det. Vilket man förstår. Det är inte bra minne för de flesta. Men vi hade det bra här. Det var en bra diskussion. Ja, det var det faktiskt. Tack för idag.